Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Pontus, det blir bortamatch mot Växjö ikväll. Tankar inför det? Det skulle bli kul att åka dit ner och försöka hämta hem ytterligare 3 poäng. Du tycker att spelet och formen har varit för laget senaste tiden? Jag tycker det har känts bra. Vi har kommit ut starkt i matcherna nu det senaste, så ska vi försöka fortsätta så. Kikar man på 10 senaste matcherna så är Luleå Hockey formstarkast i hela ligan. Jag tycker vi har spelat bra och det har känts bra. Och vi har varit bra självförtroende i gruppen och sådär, så det ska fortsätta så. Vad är det vi har gjort bra? Jag tycker vi har kontrollerat matcherna och hållit i pucken bra och har fått lite utdelning på chanserna vi även har skapat och sådär. Jag tycker vi har gjort det bra. Snart har det gått en halv SHL-säsong. Hur tycker du att det har varit att komma in i spelet i den här ligan? Jag tycker jag kommer in i det mer och mer fortfarande. Det är högre tempo och sådär, men jag tycker det känns bra. Jag har bra lagkamrater som hjälper mig i min kedja, både Isak och Jack som hjälper mig mycket. Så det tycker jag känns bra. Vad säger du om din enhet som du nämner? Jag tycker vi har klickat ihop. Det var väl någon match vi hade det lite tungt, men så har vi kommit tillbaka nu och det känns bättre och bättre för varje gång. Och för egen del då, 5 senaste matcherna, 1+3? Men det är kul. Det har känts bra. Det är kul att få vara med och bidra lite också.